Vi har två bråk här. 5 dividerat med 6. Och ett annat bråk, 1 dividerat med 3. Så jag 5/6 och 1/3. Och vi ska subtrahera 1/3 från 5/6. Hur gör vi det? Jo, till att börja med så måste vi ha gemensamma nämnare. Där har vi 6. Då vill vi ha en 6 där också. Och det får vi genom att jag tar gånger 2 där nere, gånger 2 där uppe. Så att vi får 5/6 minus 2/6. Och detta kan vi skriva på ett gemensamt boktecken. Så vi får 5 minus 2. Och allting var dividerat med 6. 5 minus 2 är 3. Och där nere har vi en 6 bara. Detta här kan vi förkorta ner till en halv. 3/6 är samma sak som en halv. Och där har vi subtraherat ett bråk med ett annat bråk.